Jag kommer tänka på att Max har ganska dålig andedräkt. Så vi tänkte att vi ska spraya Axe i Max mun. In for a penny, in for a pound. Well, this is gonna taste so good. Hej, här, här, här! Give me some mail on that. Taste is so good. Fuck up deep tunga. Hey, God. For delicious. Så Max, på en skala 1-10, hur dumt var den här? Ja, oh, det där var fucking vidrigt. Så, om vi ska mäta det. Skala 1-10. Alltså, skala 1-10, hur dum känner du dig? Ja, det ligger väl runt 10 där då. Är det en 10? Ja, det kan ju vara en 10 på den. Ja, vi kör på den.